Hej och varmt välkommen till ett pass som är rörlighet med lågintensiv nivå. Och rörlighet brukar ju vara lågintensiv, men rörlighet kan också bli ganska tufft om man belastar i vissa övningar. Så idag så gör vi det lugnt och skönt och härligt. Så vi ska börja med bara att mjuka upp kroppen. Så jag tycker vi ställer oss brett isär. Fötter och knän pekar lite utåt sidorna. Och så börjar vi gunga från sida till sida. Så bara låt knäna, varannan sida, böjas och sträckas. Ner med axlarna. Och sen efterhand här nu så känner vi hur ryggen vill liksom följa med i rörelsen. Så vi sträcker ut sidorna så att höften går först och sen kommer ryggen. Och känner nu att armarna vill också hänga på. Då tar vi och låter dem följa med i en svepande rörelse från sida till sida. Och du kan göra det här hur stort och hur yvigt och hur pampigt som helst. Känn hur du jobbar med hela ryggen, varenda kota. Känner du hur de får följa med i rörelsen. Så gör du det inte snabbare än att du känner att det är ganska myskänsla. Det är trots allt rörlighet vi ska träna. Kanske knakar det till här och där. Det är inget farligt. Fortsätt. Och vi kommer tillbaka upp här. Ska vi ta och sträcka upp. Andas in. Andas ut. Kommer ner. Andas in. Lugnt och fint. Släpper vi på spänningarna. Ramla ner. Andas in. Och släpper. Visst är det skönt? Två gånger till. Sträck. Härligt. En gång till. Bra. Rullar vi axlarna varannan sida bakåt. Så nu får ni ta upp axlarna upp till öronen. Ner med dem och upp. Känn skillnaden. Upp och ner. Så där nere ska de inte ha några spänningar. Och så tar vi och gör tvärtom. Vi rullar framåt. Och här ska vi nu låta hela armen, om den vill, följa med. Så nu har vi en liten krål här på gång. Bra. Och vi tar 4, 3, 2, 1. Skaka loss. Härligt. Då ska vi bara ta en liten knäböj också här i uppvärmningen. Så vi kommer ner här, sätter oss ner och kommer upp. Sätter oss ner, knä och fötter pekar utåt. Kontrollera så att de går åt samma håll. Så vi inte har knän som pekar åt helt annat håll än tårna. Då är vi inte riktigt rätt ute. Utan de ska gå i samma linje. Långsamt och kontrollerat. Tänk att du sätter dig ner på en stol. Ja då. Lite till. Långsamt. Två kvar. Och sista. Bra, lite uppmjukad i kroppen. Vi har 5 övningar framför oss. 1,5 minut vardera. Halv minuts paus så vi hinner landa och ladda om till nästa övning. Så nu tycker jag att vi kör igång.
Okej, vi ställer oss på plats. Vi ska göra ett knäböj med en benrotation. Så knäna och fötterna pekar lite utåt. Kommer ner här i en långsam knäböj. Ta ena benet, håller balansen och roterar utåt. Sätter ner foten, kollar knä och fötter. Kommer ner, balans, roterar upp igen. Så sätter ner på den osynliga stolen, balans och kom ner. Så det är många moment här. Det är lite styrka här, men även rörlighet. Och så har vi rörligheten här. Och så får ni stabilitetsträningen på köpet. Så det är mycket rörlighet i höfterna i den här övningen. Lugnt och fint. Balans. Spänna magen här. Bra. Åh, kom igen. Vi har inte mycket kvar. Känn hur du mjukar upp hela underdelen av kroppen. Knak eller knak säger det här. Som sagt, inget farligt att det knakar. Åh, härligt. Det var det slut. Ta och knudda tårna för att sedan sträcka ut. Så vi in med näsan och hakan mot bröstet. Rulla ner kota för kota. Se om vi kan nå våra tår med sträckta ben. Kan vi inte det går det jättebra att böja lite grann. Eller så sätter vi fingrarna lite längre upp. Rullar upp. Kommer med armarna. Sträcker upp. Säger välkommen solen, hej. Kommer tillbaka ner. Näsa haka först in mot bröstet. Rulla neråt, långsamt och fint. Ta kontakt med våra små tår. Säg tjena, tjena. Sen rullar vi upp igen. Och sträck upp. Tänk att ni böjer er bak som en liten banan här. Så ni känner hur det känns i ryggen. Och ni öppnar upp bröstet. Sen kommer vi ner igen. Kom ner och hälsa på tårna. Slappna av i nacken. Hitta ditt tempo som du tycker är skönt. Pressa gärna ihop skulderbladen där när du kommer upp. Här ska du dra i baksida lår. Lite sådär gott, gott, gott. Härligt. Okej, jag har satt mig ner för att mina händer ska synas. Du kan stå upp om du vill. Det går jättebra att sätta sig här också. Vi ska jobba med axelrörlighet. Så handflatorna kommer inåt. Vi kommer upp. Och när vi är upp mot taket roterar vi så att handflatorna är utåt. Och så pressar vi upp skulderbladen. Så raka armar som möjligt. Kommer tillbaka. När vi kommer upp roterar vi in handflatorna. Och kommer ner framför kroppen. Igen. Handflata in. Här vänder vi. Ni kan göra det i en enda rörelse. Handflata ut. Igen.
rotera in. Får du inte rätt på det här med handflator hit och dit, så bara rotera armarna. För du får en axelrotation oavsett. Det blir en liten extra twist med handrotationen också. Och vem gillar inte saker med lite knorr? Så är det ju. Lite till bara. Vi ser hur långt vi hinner. Då har vi katten kon, så vi ställer oss på alla fyra. Här ska vi börja med katten. Vi ska resa ragg, resa rygg, pressa isär skulderbladen. Och så kommer vi ner i kon, som vi tänker en liten brygga på ryggen. Titta gärna framåt. När vi kommer in i katten så tittar vi in mot bröstet. Så man kan säga svanka och runda. Ta gärna hjälp av händerna. Pressa upp ryggen. Så kon, extremt skönt för ländryggen. Och jag skulle vilja säga att katten är väldigt skön för övre delen av ryggen. Just eftersom när du verkligen pressar ifrån med händerna så får du en så himla god stretch och rörlighet i skulderbladen. Ja, det är härligt det här. Det går igen. Så gott för hela kroppen. Vi ska stå på alla fyra och rotera upp kroppen. Vi ska jobba med varannan sida. Så vi tar vår arm, roterar upp, blicken följer med så långt det går. Ha så rak arm upp mot taket som möjligt. Känner du får en rotation i ryggen? Knak, så det här. Säger jag ju ofta det. Väldigt, väldigt, väldigt skönt för ryggen det här. Ryggen är ju gjord för att rotera, men i vår vardag och när vi sitter väldigt mycket still så får den inte rotera någonting alls. Vilket ibland gör att vi blir stela. Så det här tycker ryggen verkligen om. Och tycker du att det känns obehagligt eller gör ont, så stanna där det känns bra och gå tillbaka igen. Så om några gånger så kommer du förmodligen att kunna rotera upp längre. Så här, lugnt och fint och skönt och härligt. Snyggt. Har vi bara lite kvar av den övningen? Njut. Passa på. All in 100% fokus.
Ja då, kom ner. Då ska vi bara ta och varva ner. Bara ta några djupa, goa andetag. Så vi står brett isär. Börja med att bara stå rakt upp och ner. Andas in genom näsan. Och så andas vi med magen. Andas ut genom munnen. Känner axlarna faller ner. Hela du bara känner dig jätteavslappnad. En gång till. Andas in genom näsan. Ut genom munnen. Så gör vi samma sak där vi tar hjälp av hela kroppen. Håll. Andas ut. En gång till. Visst känns det bra? Känner du nu att du vill andas lite till, så gör det. Du kan ta hur mycket andetag som du vill här nu i ditt lugn innan du går och gör någonting annat. Känner du för att stretcha mer, så ligger det två olika stretching-länkar i beskrivningen. Den ena är på 5 minuter och är väldigt kort. Bara musik, går igenom hela kroppen. Den andra är längre. Jag kommer inte ihåg om den är 13 eller 15 minuter. Men i alla fall, det är en dynamisk stretch där vi inte står liksom och drar och drar och drar, utan vi jobbar lite mer med rörlighet i den stretchen. Där kommer jag även att, eller där guidar jag er med rösten också. Ta hand om er nu. Jättebra jobbat. Hej!